Jaha, fan vad härligt att farsan är hemma igen. Ja, det är jättehärligt. Eller hur? Att ha någon som går runt här och gnäller på kaffet hela jävla dagarna. Och tror att han vet allt. Ja, gud vad mysigt att gå och lägga sig nu va? När man har en jävla åkergräsklippare som ligger och vrålar som någon jävla jetmotor i vardagsrummet. Vad fan, Leif, du snarkar ju exakt likadant. Lägg av. Det gör du inte, det vet du. Hade jag vetat om dig själv om jag inte snarkar sådär. Ja, på något av dig. Thank you.